Ja, men god morgon folket. God morgon, god morgon. Nej, alltså den sjunger vår pappa hela tiden. God morgon. Sjunger. Det är mysigt. Nej. God morgon. Nej, god vet morgon. Du varför den inte är mysig? För att det är som din, vad heter det? Snosignal, eller vad säger man, alarmsignal. Ja. Man hatar ju alltid den. Spelar ingen roll hur bra den är. Men idag är den stora dagen. Vi ska testa på surfing. Nej, men jag har ju testat på surfning. Ja. Så jag undrar om du har några, vad är dina förväntningar? Alltså mina förväntningar, jag har ju väldigt höga förväntningar på mig själv. Först i början har jag alltid tänkt så här: svårt kan det vara? Det är bara att gå upp och rida vågen, eller vad säger man? Och sen så du vet, åker den till och med så att man åker igenom vågen så här snyggt. Men desto fler folk jag pratat med, desto mer börjar jag inse att kanske inte är så lätt. Nej, och det bästa är när jag säger det till Emil, han bara, jo. Och då jag bara, du kommer inte kunna lära dig svänga. Han bara, va? Vadå inte? Så jag bara, nej, alltså inte om vi kör bara en vecka. Jag har surfat en gång innan. Och då är det ju bara det man lär sig i början, är att alltså ställa sig upp och fånga vågen. Och det tar lite tid. Det låter jättetråkigt. Fast jag har också jättestora förväntningar på dig. Är det så? Alltså du kommer jag tänker att jag bara hoppar upp och tar den. Det ska inte vara så jävla svårt. Det är dock väldigt många som har tryckt ner mina förväntningar. De har sagt, det är svinsvårt och så här. Och så jag bara, men mycket råk? Nej, men hur många gånger som helst. Okej, okay, men du brukar alltid, nej, kommer knappt upp på vågen. Hopp. Det ser ju mycket lättare ut. Men vi får helt enkelt se idag, känner jag. Mm. Jag har fortfarande förväntningar på mig ändå faktiskt. Jag var bra på att komma upp, men jag tyckte det var svårt att fånga själva vågen. Mm-hmm. Det är ju bara crawla. Ja, fast du måste tajma. Det är det, tajming. Vi får se hur bra det är. Vi får se hur bra det är. Går det bra, Emil? Vi tittar den fast. Wow! Lugn! Vad fan, skämtar med mig eller? Ja. Yeah. Mot Sherwoodskogen. Vi har verkligen åkt runt i cirklar här nu. Bara försökt hitta inte riktigt fattat var. Men nu har vi egentligen kommit till någon sån här monkey surfing. Men vi är dock lite osäkra fortfarande. För jag menar, kollar man hit så är det bara massa båtar. Och när vi kollar dit så ser vi liksom inte en enda person som surfar. Så att det börjar bli lite sådär. Men här står det, ser ut att det ska finnas här. Jag vet inte, det skulle kunna vara så att man kanske åker ut en bit med båt för att sen surfa, för att hitta vågen helt enkelt. Men det är fortfarande lite oklart, det ska i alla fall, det är så beginner lessons och det är det vi vill ha. Och börjar känna liksom, fan jag är ändå lite nervös nu, så jag vet inte exakt varför, men jag tror jag har lite så här, jag har lite pressen på mig, man vill vara bra och jag vet inte, man skakar lite. Nice. Vad fick jag efter den? Well, det var lite tidigt va? Försöker du hinta någonting här? Du är jättesvart. Nej, det är borta, det går bort. Fan. Du är så svettig så att det var. Ja, jag är genomblöt. Jag är också skitsvettig. Jag tänkte egentligen typ käka innan, men han sa att vågorna kommer snart bli mindre och mindre här mot eftermiddagen, så att vi måste åka nu. Det är tidsvattnet, det kontrolleras. Aha. Ja. Nu ska vi lära oss lite tekniker i början, tror jag. My name is Wayan. Sasha, Emil, Emil. Yeah. Warm up the muscle. Yeah. Sampai stimul lagi. And then build a house. We speak Bahasa because the kids. How are you gonna do stand on the board? Every time you lying down, your foot at the end of the board. Awesome. Är det inte rätt tomt där? Jävlar vad tajt. Är det så här tajt? Ja. Vi har en liten våtdräkt så att man inte... Jag vet inte, att det är skrapsår och sånt här på brädan. Nice! Innan. Vet du varför den är så lång? För att du är nybörjare. Nej. Desto större, desto lättare. Det är för att jag är för lång. Kolla här. Nej. Fast dessa kan du inte svänga med, utan desto kortare kan du svänga med det. Tänk om du får en sån här att svänga med. Du får en liten sån här liten skateboard bara. Varsågod till dig. Bara för att jag sa att jag inte ändå går. Kolla, jag fick lite kortare in. Va? Min är lite kortare. Nej. Nej, jag skojar. Alltså, så jag måste gå. Vi håller på att bara lära oss. Vi ska bara dra armarna och sen försöka ställa oss utan våg. Woo! Bra! Det är skitsvårt att stå när det inte har någon fart liksom. Det där var jättebra.
Andra vågen! Oh, jävlar vad nice! Gud, vad är det? Såg ni det? Jag ramlade första, men sen så fick jag en chans till, för det kom en lite så halvvåg. Drona är ju säkert i alla fall 40 meter. Oh, vad kul! Alltså, wow! Oj, oh, helt skakig, så roligt det var. Och jag satte typ första vågen. Oh, my God. Men jävlar trött man blev. Jag åkt en gång. Och jag är redan helt slut, alltså. Åh, oh, gud, jag får åka igen. Fan, jag missade dig, Sasha. Alltså, det sjukaste, han bara, håll i brädan, så jag bara, ska köra? Han bara, kör! Så bara gick ut och så åkte jag. Alltså, hela vågen. Nej, utan att trilla. Fan, vad grymt! Och sen trillade jag inte ner, utan jag bara la mig på magen så här, som lyckades upp. Men nu fick vi lite hjälp av honom. Aha. Så att vi fick, han höll vår bräda för att stabilisera den. Jaha. Alltså, han fångade vågen åt oss. Ja, men vad fan, det blev inte avslöjat. Jag var jättenöjd här. Jag försökte svänga. Jag tror det är ganska svårt med de här stora brädarna. Sex rundor. Helt slut. Alltså armarna efter man paddlar så här, från när man åker tillbaka på sidan. Känns det som ungefär, tänker det 3 timmars armpass. Där har vi det, där tycker jag känns det. Jädra skön stämning alltså. Alla bara surfar, har det gött. Men det är jag tycker om surfare. De är alltid så jävla glada och skriker och när man fångar en våg, mamma. Ja, men verkligen, kolla här nu då. Uh-oh. Fy fan vad kul det var. Det var skitroligt. Alltså tänk er det roligaste ni vet. Och så dubblar ni det. Där har vi surfing. Vad glad jag blev att du också tyckte om det. Ja. Men fan, hur. Och du var fan grym också. Tack, du var grym också. Jag blev faktiskt förvånad. Tack. Jag menar, Sasha har ju ändå testat. Ja, du testar snowboard. Ja, det var inte och så longboard. Bra på. Det var det okej. Helt okej. Okay. Ja, så att då, jag blev faktiskt förvånad. Jag hade inte förväntat mig så mycket av det heller. Nej. Men nej, det var svinnice faktiskt. Så jag blev nog nöjd med mig själv också faktiskt. Mm. Det enda dock negativa var ju att eftersom Sasha hade, vad heter det, bikinitrosor och jag bara hade såna här korta och inte board shorts, så fick jag ju och Sasha väldigt mycket märken. Nu har typ mina gått bort, men jag vet inte om man ser det. Här är rött, här är rött. Men Sasha säger, speciellt jävlar, vad det ser. Det är jättemycket, du får inte ta det lite. Nej, förlåt. Ut. Men det är typ lite såhär. Samt lite på magen typ, och ja, lite på armarna också faktiskt. Magen har inte så mycket, men har lite rött. Det var väl det enda negativa. Vi tyckte det var svinkul, så vi ska absolut göra det fler dagar. Ja. Så därför tänkte vi kanske gå och kika lite på och köpa, typ, jag funderar på kanske köpa sådana här board shorts. Alltså det är helt enkelt längre badbyxor. Mm. Och du köper någon. Ja, någon sån här tajta som sitter fast. Mm-hmm. Typ en våtdräkt eller? Ja, typ, eller jag får se vad de har. Waterhouse och Billabong. Vad känner du? Billabong. Känns mer på riktigt surf. Ja. Alltså, som det ser ut som en riktig butik, antar jag att det är äkta grejer, eller? Ja, jo, det är det. Vi ser på vårt shorts här nu då. Lite grön. Snabbt bara. Kan du ska här så att jag hittar dig. Ja, det är sant. Fan, de var ju svinsnygga de där, tyckte jag. Ja, de är för stora. Kolla på sidan. Ja, det är nice. Ja, det är gott. Kuta, nej. Alltså surfbyxor då? Ja. Jag funderar på att jag ska testa några längre här, som är lite med surfaktiga. Jättetråkigt att jag kör svart. Jag vill testa det. Och sen är man den här kanske. Testa en lite mer vågad variant. Green och svartvitt. Vi har testat en gång och nu ska vi börja köpa massa surfkläder. Ja, ja, så är det. Wow! Jag kan inte stå.
tänkte bara visa inköpen. Det fick bli så här, en sån här tight surfing tisha och ett par långa board shorts. Och varför vi egentligen köpte det var ju för att vi tänkte ändå köra fler dagar och man måste ändå hyra dem annars. Så då tänkte jag att jag passar på att köpa de här långa så att jag inte kanske får de här skavsåren. Och den här är också för framförallt skavsår. Sen kanske ni undrar just varför vi köpte på Billabong, liksom ett så dyrt ställe nu när vi ändå är i Bali så att säga. Men då kände vi att så här, då blir det ändå bra, det blir kvalitet och den är ju ändå tror jag halva priset om vad den skulle varit om vi köpte i Sverige. Så att jag tyckte den var bra ändå. Vi filmar sällan så länge just för att det blir så mörkt så snabbt. Mm. Typ 6:30 tror jag solen går ner. Så att därför blir det inte så mycket film på kvällen också för att det är så mörkt. Men ja, vi är på en restaurang nu vid stranden och har ställt in lite käk, en liten dricka och det ska vara gött. Sen ska jag sova. Sen ska du sova och jag ska redigera en video. Men vi tänkte verkligen avsluta videon här. Hoppas ni har tyckt om när vi testar surfing för första gången. Mm. Det var som sagt sjukt jävla kul alltså. Ja, det var det. Astaggad för att göra det imorgon med. Och så, nu har vi lite kläder också. Nu har vi lite equipment. Det blir väl att jag köper en bräda här snart. Ja, typ. Säkert. Men i alla fall hoppas ni gillar videon. Tryck prenumerera om ni inte gjort det. Så ses vi i nästa Bali-vlogg. Ha det gött. Hej.